Vi socialkonservativa behövs i svensk politik. Framtiden får förstås utvisa, men det verkar som att det föddes en ny stjärna på den svenska debatthimlen i SVT Agendas sändning söndagen den 16 februari 2020 som handlade om ungdomsrånen med tonvikt på förnedringsrånen. Där var du en debattdeltagare, Mustafa Panshiri, som olyckligtvis kan komma att styra debatten åt fel håll. I det här klippet ska jag förklara hur och varför. Mycket välkomna till Agenda. Det här är våra ämnen ikväll. Kraftig ökning av rånen mot unga. Vad är förklaringen bakom? Då har vi tre gäster här. Felipe Estrada Dörner som är professor i kriminologi vid Stockholms universitet och som länge forskat om utvecklingen av ungdomsvåld och ungdomsbrottslighet. Jakob Freiman som idag jobbar med unga kriminella inom Unga Kris i Södertälje och som också har en bakgrund som kriminell bakom sig. Och Mustafa Panshiri, för detta polis som nu föreläser bland annat om integrationsfrågor på skolor runt om i Sverige. Välkomna hit alla tre. Tack. Tack. Felipe Estrada Dörner, om jag börjar med dig. Ungdomsrånen ökar alltså kraftigt sedan några år tillbaka. Vad beror det på? Ja. Som brukligt i de här sammanhangen går första ordet till en politiskt korrekt struntpratare. Och vi vet att innan han ens har öppnat munnen så vet vi att hans huvudbudskap kommer vara att det finns inget samband alls mellan etnicitet och brottslighet. Alla invandrare är jättesnälla, inga invandrare begår brott och så vidare och så vidare. Tror jag att jag likväl som de flesta andra forskare, ni hade Niklas Långström i Aktuellt-studion som uttryckte det här väldigt bra häromdagen bara om att den etniska faktorn för att förstå varför en väldigt liten grupp begår så här grova brott, den får inte särskilt starkt stöd i forskningen. Varför inte då? Ja. Samma gamla trams, pekolögner som vi har matats med i decennier. Vi vet att det är fel. Vi har hört det så många gånger att det står oss upp i halsen. Och då händer det. Jag har under åren alltid pratat om sexualbrotten. Till exempel våldtäkter av pojkar utförda av andra pojkar som vi inte haft i Sverige sedan tidigare. Det finns inga rapporter om det. Och där har mina landsmän varit överrepresenterade. Vilket jag har varit väldigt ärlig med och pratat om att det finns ett sådant fenomen i mitt hemland som har kommit med människor från det landet till Sverige. Och... Ja, han säger ju bara vad vi alla vet. Men... eftersom PK aldrig säger sådana här saker i tv och när man uttalar sig så känns det som en befrielse. Åh, en sanningssägare. Han får nu cred. Man tror på vad han säger. Och det han säger mer är att han ger en förklaring. Inte en bortförklaring som PK ger till då sambandet etnicitet och brott, utan han ger en förklaring till det sambandet. Men någonting man inte kan komma undan är att det finns en ganska tydlig etnisk aspekt här. Alltså de här killarna, de letar aktivt efter svenskar att ge sig på. De här killarna, du menar att det handlar om folk med invandrarbakgrund som är rånarna då, eller? Det är liksom ganska tydligt. Sen vad det handlar om, varför man gör det får man göra mer studier på. Men det gjordes en studie redan 2005 vid Lunds universitet där man intervjuade 11 pojkar med utländsk bakgrund som rånade andra barn. Och de här pojkarna sa väldigt tydligt i studien att vi är ute efter svenskar. Att se svenskar ligga på marken och kyssa våra fötter, det ger oss makt. Och så avslutar man med att svenskar är väldigt mesiga, de gör inget motstånd när man tar ifrån dem deras värdesaker. Jaha, så fick det svenska samhället sig en förklaringsmodell till varför invandrarungdomar förnedringsrånar
svenska ungdomar. Men är det på det här sättet? Resonemanget bygger då på en studie där man har intervjuat ett gäng invandrarungdomar. Och bara för att de säger att orsaken till att de rånar just svenskar är att svenskar är med sig och så vidare, så betyder inte det att det faktiskt är så. En IS-anhängare kan säga, jag är jättesnäll. Men bara för att han säger så betyder ju inte att han faktiskt är jättesnäll. Och här börjar nu problemen komma, va? PK, vänster-PK, är ju ursinniga över den här förklaringsmodellen. De som är lite mera, lite mindre PK, ja, de tycks svälja den här modellen med hull och hår. Problemen uppstår när man spinner vidare på det här resonemanget. Det är då man hamnar ordentligt fel. Att om man spinner vidare på det här så... Det behöver inte vara att det är rasism som är huvudorsaken här, utan de här killarna eller gärningsmännen letade också efter personer som de vet inte har ett våldskapital att hämnas tillbaka med. Alltså, de tillhör inte några klanstrukturer, stora släkt, kusiner som kan ge tillbaka. Oftast är det ju svenskar. Det är säkert så att det finns en komponent bland förnedringsrånarna där man då söker efter offer som är försvarslösa, saknar våldskapital och så vidare och så vidare. Huvudförklaringen emellertid till varför invandrarungdomar förnedringsrånar svenska ungdomar är rasism, etnicitet och religion. Det går ju lite grann eller ganska mycket in i varandra. Vi tänker efter. Ute i Europa, i många länder, så är det faktiskt så att människor känner mer eller mindre aversion mot tyskar. Som ett resultat av andra världskriget, när då Tyskland, tyskar, ockuperade nästan hela Europas, alla Europas länder och härjade och levde rövare. Och det här... Fortfarande än idag då har det förts över från generation till generation och det har satt sina spår och sina sår hos människor. Väldigt många har ju faktiskt anhöriga, morfar, farfar som på olika sätt har då blivit illa behandlade och dödade, fängslade under andra världskriget av tyskarna. Det här är saker som vi i Sverige, eftersom just vi inte blev ockuperade, så har vi, ja, svenskar i allmänhet, PK-svenskar framför allt, lite grann svårt att känna. Okej, när andra världskriget tog slut 1945, för 75 år sedan, då var fortfarande nästan hela världen, hela tredje världen, var ju kolonialiserad av några stycken västmakter. Och då inte bara som under andra världskriget under några år, utan då hade de här länderna varit ockuperade i upp till flera hundra år. Och faktiskt de här kolonialmakterna, de kunde bete sig väldigt illa. De kunde också härja och leva rövare i de här kolonialiserade länderna. Ja, och då måste man förstå, självklart, så människor från tredje världen har större eller mindre, de känner större eller mindre aversion gentemot dagens nordvästeuropeer. Titta på mig, jag menar, jag är ju närmast symbolen för en ättling till kolonialherrarna. Ja, självklart så ja, tycker de inte om oss helt enkelt, de instinktivt har en motvilja mot oss. Då finns det de PK som säger, ja men nu kommer de ju hit och de blir så väl omhändertagna, det är klart de känner tacksamhet. Fel, de känner ingen som helst tacksamhet. Tvärtom så anser de att den här livslånga bidragsförsörjningen som många då får förmånen till, det anser de att de har en moralisk rätt till.
För Sverige har ju varit en del nu av det här västerländska utsugarsamhället som har knyckt råvaror från de här länderna under så många år. Ja. Ja, så alltså, vi har då tre modeller. Dels PKs bortförklaringsmodell, Mustafa Panshiris förklaring med att det är svenskarna är mesiga och så vidare. Och så då vi socialkonservativas modell som går ut på att ja, men det är helt enkelt så att invandrarungdomar känner det bättre. Det känns bättre för dem att förnedringsråna svenskar, det vill säga ättlingar till de gamla kolonialherrarna. Ja, vi tar ett parallellresonemang. Om vi tar en typisk charmig sydländsk man med medeltida värderingar och beteende. Tänk nu när han har då ett samlag eller en våldtäkt med, ja, vi kan till och med tänka oss det ögonblick när han får då sin utlösning, när han då tömmer sin sperma i kvinnan. Mår han som bäst, ja, när det är vilken kvinna som helst? Eller ger det honom extra njutning om kvinnan i fråga är en blond svensk kvinna med ett kors i en halskedja som hon har på sig? Ja, fundera på vilket svar ni tycker känns rätt här. Och sen så har ni också då svaret, om ni är logiska och konsistenta i ert tänkande, till vilken förklaringsmodell bakom förnedringsrånen som är de rätta. Som är den rätta. Okej, vi kan sammanfatta med att säga att nu, den här nu Mustafa Panshiri, han sitter ju fast i den politiskt korrekta tvångströjan. Han undviker, han vet hur saker och ting ligger till, men han undviker det för han vet att tar han ut svängarna allt för mycket, ja, men då är han out of TV och han hamnar ute i kylan. Så det han gör är att han tänjer lite granna på den politiskt korrekta tvångströjan. Okej, det får vi tacka för. Men vi behöver bryta sönder den politiskt korrekta tvångströjan för att komma rätt i vårt tänkande, i våra ställningstagande och i vår politik. Kom till mig, kom till Rickard Wall, kom till vi socialkonservativa. Jag bryter sönder er politiskt korrekta tvångströja. Jag slänger den på sophögen. Rickard Wall behövs i svensk politik.